Gillar du klassiska båtar och gamla sköna bilar? Då ska du inte missa veteranbåtsdagen utanför Marinmuseum i Karlskrona. Söndagen den 4 juli ägnar vi nämligen en hel dag åt dessa älskade veteraner. Då blir det bland annat marknad, tävlingar, mat, musik och självklart klassiska båtar av alla slag. Så missa inte detta somriga evenemang och boka in söndagen den 4 juli redan nu. Veteranbåtsdagen ingår i Nostalgia Festival. Läs mer om evenemanget på nostalgiafestival.se.